Och tankar och känslor kring, kring att vara här då? Nej, Det är såklart kul cool att alltid komma hit. Eh, gott gäng och eh, ja, med alla ledare och allting runt omkring. Så det, det är bara positivt. Berätta lite om den här första, första träningen som väl mest har varit lite komma igång och lite rehab? Ja precis, eh, det var väldigt lugnt för min del. Spela eh, spelade igår i, eh, klockan fem. Så. Joggade lite och stretchade lite och sånt och körde lite in i gymmet så det blev lugnt för min del. Så, men det är skönt att, att vara igång lite. Formen då, hur, hur, hur känner du dig och hur det har det sett ut på sista tiden i klubblaget? Jo men det känns okej okay för egen del tycker jag. Eh, gått lite knackigare för oss med hela laget. Eh, så jag har kommit in i en liten downperiod men hoppas att det blir ett litet break här nu med, med landslaget och så kommer tillbaka och drar några vinster så ska vi se till att klara kontraktet. Och hur känner du nu med situationen då i Robin Olssons frånvaro? Hur, hur nära känner du det? Nej, men det är såklart spännande. Det, vi vet ju liksom inte riktigt vem som är etta efter, efter Robin. Också. Så det blir spännande att se under veckan och bara köra på på träningarna och försöka visa framfötterna såklart och, och visa min bästa sida så får jag hoppas att jag får spela. Känner du det etta? Nej, det, det är som sagt jättesvårt. Det känns som att vi är väldigt jämna eh, allihopa så, så vi får se vem det blir. Vad va, talar för dig? då? Alltså, vilka styrkor säger du att du har? Vad va tycker du att du tillför? Eh, spelet i luftrummet jag tror jag eh, jag har utvecklat eh, ganska mycket, i, speciellt i Frankrike nu. Eh, sen kommunikationen, jag försöker kommunicera mycket med, med laget och, så där, och ja, underlätta under spelet. Liksom, och, Ja, oh, försöka rädda bollarna såklart. Känns det speciellt då? Nu har ju Janne sagt att nu är det några, några träningar och två matcher som, som ni liksom har, tre stycken, som har, har på er att visa upp er eh, i en sån här situation där det inte finns en uttalad andremålvakt. Nej, så det är ju därför det är spännande inför träningarna att man måste ge verkligen allting och, och försöka visa framfötterna som sagt. Och, och så får vi se vem du vem blir till slut. Kommunikationen då med Jan Andersson och med ledningen, hur, vad, vad säger de till dig? och Vad har de, vad har de sagt? Än så länge har vi inte pratat någonting. Vi, som sagt, vi har bara kommit hit idag. Så vi har inte hunnit snacka så mycket. Vi kommer bli mer ikväll tror jag. och, och, så där. och Under veckans gånger så kommer vi ha mer snack såklart. Så, även med, med Mats såklart, så såklart. Hur sugen är du på att få stå? Ja men det är klart, jag har faktiskt aldrig spelat här på Friends själv, även när jag, inte, när jag spelade i Allsvenskan så var jag inte på Friends. Så det hade varit kul och speciellt att spela här såklart. Fullsatt Friends liksom? Ja, det, det vet jag inte om det är fullsatt men, men det hade varit helt fantastiskt såklart.